jävla bögfärg. Men det är ändå så här, Michelangelo, han är fan den coolaste Ninja Turtlesen. Jävlar, Danny, vad händer? What the fuck? What are you doing? How is this possible? What the fuck is this? You're a wizard, car. Ja, det är typ 1500 efter Hammarby. Vilken statistik? Vi går efter vårt hjärta här. Det finns ingen statistik. Alltså Amazon, du laggar så mycket. Alltså, Amazon är inte ens här. Ja, men vem fan flyger då? Vad i helvete? Vi kör det! Vi kör det! Go, boys. Go, go, go. Hoppa in i polisbilen. I will protect you. Okay. Oh my god, alltså min gubbe slänger sig. Alltså, wow. Vi lär ju försöka stänga den. Ja, bra. Vi stängde våra dörrar. What the fuck? Skyddar det härifrån, jag blockar. Kom, oh jälar. Ja, lite grann bara. Wind farm! Oh nej. Oh my god. Det var det sorgligaste jag har sett någonsin i mitt liv. Danny, vad gör din bil? Den är hälften. Ah, nej! Holy! What the fuck? Oh, vad händer? Vänta, vi flyger, Danny. What the fuck? What the fuck? Vad händer? What the fuck? Wow! Wow! What the fuck? Bra jobbat, Henrik. Vad fuck gör du? Fucking efterbliven. Kör inte GTA. Jävlar. Jag tror jag gör det. Oh shit. Du måste köpa Call of Duty points. Ja. Vi joinar i god stress på sitt race. Gör ni? Jag joinar. Nej! Oh my god! Va? Oh my god, oh, nej, det där var ganska sorgligt. Watch out, watch out, watch out, watch out! Come out of nowhere! God damn it! Jag döda! Jag överlevde, min gubbe bara slängde sig ut. Ja, det var för död. Det finns en bounty där borta. Oh my god! Oh my god! I will fuck. You will never fuck. Johan, don't leave us. Vad sa du? Don't leave us, Johan. Nej, sluta! Skit mig från! Jag måste om du vet vad. I believe. I believe it's wrong. Danny, vad gör vi här? Chips ut och skjuter ner. Allokbar. Vad får vi mest pengar för då? Asset recovery eller? Allokbar! Åh, vad fan, fuck ni inte! Sa jag inte alla kvar, vad fan? Mamma, what the fuck is that?